Vi i klass 6 i Örmstadsskolan har varit med på utgrävningarna, arkeologiska utgrävningarna i Örmstad. Vi har animerat en film om hur Örmstad ser ut på järnåldern. Här låg en gammal järnåldersby. Bakom byn på kullarna ligger gravfältet. Kallarna eldar och de andra sover. Vakna med dig, träl. Du kan inte ligga här och sova. Går du och hämta vatten? Ja, då går jag då. Varför ska jag jämt hämta vatten? Kan ni inte göra det själv? Jag orkar inte mer. Ulma! Kom hit så ska jag lära dig att väva. Ursäkta smen, jag behöver en ny skära. Jag betalar med min stora, feta, välgörda get. Men den är dyrbart. Och en skära kostar 6 kor. Jag har inte 6 kor. Men jag erbjuder en ko, ett får och den här feta geten. Jag behåller geten. Och de andra djuren håller med dig när du hämtar skäran. Då återkommer jag. Hej då så länge. Nu kommer jag med djuren och hoppas att skäran är färdig. Den var redan klar igår. Idag ska vi bygga ett hus. Börja med att gräva hål i stolparna. Nu är det dags att sätta i stolparna. Nu är stolparna på plats och de börjar med taket.
huset klart och halmtaket på plats. Idag ska Ölma gå ut och mjölka. Hon har mjölkat många gånger innan, men idag ser kon lite sur ut. Nu är Ölme 12 år och är gammal nog att jaga älg. Nu har jag fångat min första älg. Nu kommer pappa bli glad. Och mycket fisk! Nu förbereder vi oss för den årliga skördefesten. Inför skördefesten så slaktade man en gris. Det var mycket näring i blodet så man tog vara på allt blod. Det var kallt och jag frös och jag hörde musiken. Alla skrattade och alla hade kul. Det är fest om en timma, hur ska vi då hinna? Ett stort hus vi har byggt, ja det är huset vi bor i. Halmstrå på taket och ull i min bädd. Pojkarna jagar och flickorna lagar maten i grytan och köttet från älgen. Festen börjar om en timma utanför, där är det dimma. Maten står på elden och den är snart klar. Festen börjar om en timma utanför, där är det dimma. Maten står på elden och den är snart klar. Festen börjar om en timma utanför, där är det dimma. Maten står på elden och den är snart klar. Festen börjar om en timma utanför, där är det dimma. Maten står på